god dag. Tillbaka från semestern, 2 veckor. Hemskt. Usch. Här ska jag hålla på och ha varit lite ändringar idag, så jag ska hålla på och gräva för en GC-väg. Så det är lite maskinjobb idag, så idag kan jag hålla på och filma lite grann. Jag har varit och sprungit i gräset här. Markera ut lite grann. Kanske ser att det är lite blått där och orange. Blått är där GC-vägen och asfalten är, och orange det är så långt utanför jag ska schakta. Här kom det. Och det är 25 cm åt varje håll utanför. Så ska jag ta och luta terrassen utåt då. Så då. Och så ska vi lägga duk och dränering då. Kommer att få lite hjälp här idag av en markgubbe. Jag har lite problem med den högra hälsenan. Då har jag varit ute och löptränat. Och sprang hemma i backarna och sprang med första gången jag skulle springa på tid. Tanken var att det är en sträcka på 5 kilometer, och den tänkte jag skulle ha sprungit på under 23 minuter och 10 sekunder. Det gjorde jag. Första gången var ju då i onsdags förra veckan. Då sprang jag på 22 minuter och 56 sekunder. Och jag är ju inte ute och löptränar mycket. Jag kanske springer en, max 2 gånger i veckan på en sträcka på kanske någonstans mellan 2 och 4 kilometer. Och den här sträckan är väl, den är ganska jobbig, för att det är väldigt, väldigt mycket uppför. Det är nog 75% uppför hela tiden, och det är väl ungefär, det börjar ju nästan från start direkt. Så den första stigningen, den är ändå typ 95 meter. Och det är en lång jäkla stigning. Skitdryg att springa. Jobbigt så inåt helsike. Sen blir det, ja, så blir det lite nerför och sen blir det upp igen. Och så blir det lite nerför och sen är det långt upp igen. Så sammanlagt stigning är ungefär 107 meter, så jag har en sån här pulsklocka med GPS och höjdräkna och grejer. Och jag tog ut mig lite för mycket egentligen. Efter 14 minuter in i löpningen
då hade jag en puls som inte var under 190. Efter 17 minuter ungefär, då låg pulsen stadigt på runt 195-196. Det var jobbigt så inåt helsike. Och så börjar jag känna av lite grann i hälsenan i bänken. Varför gör jag så här förresten? Ja, dels för att jag har tid. Det är för vi har ingen lastbil som kommer för som tidigast en timme. Och sen brukar det bli rätt snygg. Det blir rätt raka, fina kanter. Ser lite bättre ut. Thank you.
Markgubben har åkt på rast nu. Jag hoppar över rasten för jag ska bort till hälsocentralen. Är det 40 cm på den här sidan så är det skevat till rassen mot den här lilla diket då, som jag kommer att lägga dräneringen i. Men det var inte riktigt bra här, utan felet är att det var lite högt här mellan de här pilarna. Så det ska ner lite till här. Vad är det? 6 cm någonting sånt där. Sådär, nu börjar jag närma mig här igen. Jag vet inte, det har gått den 4 minuter nu. Elektriken var precis här, han ska hämta lite, kolla på kabeln som jag var på. Fastnade med ena... Fan, var det? Med hörnet på skopan. Så fastnade, eller nej, det var inte alls där. Det kan vara... Fan, var det någonstans? Ja, det var något hörn här på skopspetsen, eller de var bakre sidan på skopan där. Så jag fastnade lite grann i kabeln, så han fläkte upp han lite grann. Så jävla typiskt. Shit happens. Oh.
också av den anledningen så att jag kanske får lite svar under morgondagen hur det blir med den här sträckan, så att jag schaktar för långt och så står jag där så dum liksom, mer än vanligt. Så jag ska hämta lite 04 nu, ja. Lägga ut på kabeln. Ja, det ska jag göra. Och så koppla på vagnen 04 och börja lägga ut. Och så kommer damen med lite 090. Så ska vi lägga ut det, men sen tror jag vi ger oss för idag. Fyra på kabeln då. Försök att hitta lite. Vi fyller ju som sagt med 0,90, men jag skulle hemskt gärna vilja försöka hitta någonting till 0,32 här omkring. Vi har någon skvätt liggandes. Lägga det över istället. Jag vill inte gärna ha 0,90 över. Visst, det är ju skjutslut, men det är lite för stort att ha 0,90 över. Skyddsfyllning 10 cm kabelband och så är det 10 cm skyddsfyllning igen, så jag packar de olika lagerna där, pallarna, och så har jag lagt 0,32 upp. Jag vill inte ha 0,90 som sagt där, för det är ju, det blir för grovt. Så där, dagen efter. Så ser det ut ju. Oj, titta där, 400 timmar. På maskiner. Det tar sig. Vad jag har gjort? Jag har hållit på och lagt ut material där borta och hållit på och padda lite grann. Och sen har vi börjat schakta igen. Thank you.
för här blir det en, ska de utöka plattytan. Ställer ut lite grindar här med bara. Så det är lite grovt bara så kommer gubben och ställer.